to say I'm leaving. Waiting for. Vi ska kalla det vintet. Och vi ska kalla det depression. Och vi ska kalla det slask. Slask är det. Standard i Falkenberg. Det är riktigt standard. Riktigt standard faktiskt. Mat här, ja. Det är viktigt att mata sina friends, gäster. Så det blir turkisk red här, vindruvsblad fylld med godsaker. Så käkade. Så upptäckte Jon Travolta att det var varför en fågel som satt fast. Vi måste hjälpa den. Fågel. Alltså kolla här. Jonne gör det. Fan vad fint Jonne. Mycket vågat. Försiktigt så tror du knä. Åh jävlar. Vad jävlar. Ska jag hämta en sax eller? Ja, gör det. Hämta en sax. Fåg. Måste ha sax, sax. Fan. Hittade sax. Jonne. Runt liksom. Det är väldigt intressant. Oh shit. Ja, klipp bort det först. Så kan vi ta bort honom från. Så ja. Så där. Och sen får vi ta bort det runt om här. Ja, akta så att den flyger. Nej, jag vet. För om jag släpper nu flygen. Ja, men. Okej, vi fick bort all nät. Hoppas den kan. Lägg den ner tror jag. Bara lägg den ner. Så den här rammen, den kanske inte kan flyga. Lägg den ner och så bara släpp den. Nej, men jag tror att den kan flyga. Ja. Åh, klara sig! Nej, Jan! Hej då, fågel!